fram blicken. Jep, bra. Satt här. Ja, rak arm. Bra. Bra, du får med tårna direkt. Nu går vi upp på tårna. Kom igen. Jep. Bra, närmare magen nu. Du får ta hand här, vet du. Ja, ja. Okej, nu får du vänta om du vill. På slutet. Ja, ser du vad lätt det är? Går jag skramla till va? Och då är det så att du släpper du ut här lite grann så att den får rulla ut och så hamnar du där. Så ska det hända. Börja. Lyfta över, inte så långt fram. Så ja. Nej, så är det inte kvar. Ja, det kommer nästa. Ta en sista. Ut över. Raka armar. Och så ja. Nästa lite. En sista.